Nu är jag klar med en plåt. Det är två kvar. Salt, 150 grader. Och mellan 3 till 4 timmar. Så jag sätter klockan-timer på 4 timmar och så efter 3 timmar går jag och tittar och ser hur det känns. Jag tror, eller jag är ganska säker, att jag kommer göra risotto ikväll så jag kan använda dessa. Och med min basilika, kolla. Så vackert den. Jag har aldrig haft så fin basilika någon gång. Jag lyckas i år faktiskt. Så nu är det in i ugnen. Först salt, 150 grader, 3 till 4 timmar. Jag köpte 2 kilo av dessa små tomater. Jag fick två plåtar och dessa sparar jag till garnering eller till sallad. Så jag gör de två och sen får jag åka dit helt enkelt och köpa mer och fylla på förrådet. Nu tar jag lite flingsalt och bara strö på. Inte alls för mycket. Bara. Sådär någonting. Nu är de redo att gå till ugn. Nu har mina tomater varit in i 4 timmar. Så nu ska de kallna. Och sen ska jag göra en god gegga och blanda i. Nu har tomater kallna. Och jag har vitlök som jag kommer att skala och dela. Färsk rosmarin, extra olivolja, extra virgin olivolja och en burk som jag har diskat helt varmt vatten. Nu kommer jag skala vitlök och är det så ni kan ha färsk timjan, ni kan ha precis vad ni vill. Jag gillar rosmarin och vitlök som jag kommer använda mig av dem. Men ni kan använda precis vad ni vill ha. Så nu ska jag sätta igång mina tomater här. Så jag har redan tänkt ut vad jag vill använda dem som. Jag fick bara en idé i huvudet som jag måste testa. Kanske redan imorgon. Men vi börjar med att lägga in dem. Där var det en plåt. Det bryr inte så mycket. Så är på lite vitlökklyfta igen, färska rosmarin och salt. Och sen tar jag den andra plåt och fyller på. Så, nu har jag lagt in den andra plåt också. Tar jag vitlök där och färska rosmarin. Får se om jag klarar av att hälla på olivolja och filma samtidigt. Jo då, det går galant här. Så. Nu är min soltorkade tomat färdig och går i kylen.